en gås. En grekisk gås har jag inte sett förut. Var? Ja, eller en svan. Vad är det? Okay. Fågel. I think it's a goose. Är det en anka då? Ja, jag tror det är en stor anka. A big duck. I förra avsnittet gjorde vi stopp på Antipaxos och Paxos och jag fick hänga med på en roadtrip till fascinerande Meteora. Vi redovisade även för vad månad 40 av vår längesegling kostade oss. Detta avsnittet börjar vi med en guidad rundtur alla Alf runt Old Fortress i Corfu stad. Betalt inträde. Ska gå ända högst upp där. Och här åkte vi dinge häromdagen genom den här kanalen. Kommer man in här. Sen är det där. Ja, jag vet inte vad de har haft den här till. Det är liksom en sån inre vallgrav här och sen är det där liksom en på andra sidan också. Så jag vet inte hur de tänkte där. Ja, så här kan man göra. Eller så kan man köpa en ny kruka och sätta dit. Lite olika kan man göra i olika länder. Här har vi en kanon från 1684. Räckvidd på 500 meter. För tusan. Rätt upp i luften och sen rätt ner på båtarna. Ja, fortsätter vi. På något vis så ska vi ta oss upp där. Och här har vi en klassisk 24-pundare från 1774. Och med den nådde man 2,4 kilometer. Lite bättre. Rätt ut där någonstans. Började man huvudet av dem som var vid den kanonen framför. Sen så träffar man fartygen där ut. Spännande det här. Jag visar ju inte hur brant uppåt det är. Men det är väl 1 på 2. Så 2 meter fram är 1 meter upp. Något sånt är det. Men vi fixar det. Jag ser det som en vis man på strukturn så. Det är aldrig för sent att ge upp. Springer jag ifrån dig? Ja. Ja. Gör du? Nu är vi på norra sidan. Vi närmar oss toppen. Var är Lidl? Lite upp ska vi. Och nu är det så brant uppför så ska man trilla här. Så kommer man rulla hela vägen ner där. Och så får man börja om igen. Och för er som undrar så delar de flygbåtarna som Malmö-Köpenhamn gjorde av med 35 år sedan. De går här nere. Så, nu har vi dem. Jättetrapporna upp där. Och sen är här en bänk under trädet. Det är de som inte orkar gå upp där. De kan bygga snygga kors. Grekerna. Så får vi se här. Här står hon mitt i trappan här. Oj, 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 oj. Det är lite söderut, sydväst. Där vi ligger ankade. Och där på norra sidan
Och den här udden ute där kryssningsfartygen lägger till. Här är 4 stycken, 5 med den lilla. Och vi ska gå runt och ankra borta förbi dem precis in vänster där. Då ska vi till Lidl imorgon. Och står man här högst upp. Detta är väl österut, förlåt. Och så tittar man lite grann nordöst. Så där borta, där är Albanien. Och här går vi runt på borgen. Och så här nere har de någon som tränar på sin cello eller bas eller något. Ja. Man kan göra mycket på en sån här stor borg. Nu ser vi Jessica tog vägen. Det är lite sådär Greek style och en del av sakerna här. Titta, gräver de. Här skulle Jerry varit. En kompis jag har från Göteborg. Han kan gräva med alla sorters grävmaskiner. Ja, där har vi Jessica har hittat en geocache. Hon är lycklig. Hitta ett ställe i solen. Eureka! Är den gömd där inne i det? Ja, den var gömd där inne i den. I det hålet där? Ja. Men längre bort där var det en ödla. Jättestor. Det var en jättestor ödla. Var blev den av då? Ja, den kröp in i hålet. Så här Stoppa in. kanske den kommer ut igen. Stoppa in armen och se om den... Alltså den var riktigt, det var som en råtta. Men det var en ödla. Det var kanske en råtta. Nej, det var en ödla, så jag. Här har vi nu grekiska arbeten. Och titta vilken stor grej han har där. Oj, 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 oj. Hur ska detta gå? Perfekt. Och sen nedanför där har vi en liten marina. Det ska finnas några stycken här runt Korfu stad. Men när vi kom var här ingen kö. Nu ser vi också uppe tidigt på morgnarna. Vi ger oss ut på sådana här kulturella utflykter. En liten hobby jag har. Inte vara för mycket på båten. Man behöver röra sig och se lite grejer runt omkring. Så, titta. Här står bussarna. Nej, men det var väl trevligt. Vi flyttade runt till ankringen närmare Lidl-butiken. 1, 2, 3, 4, 5 kryssningsfartyg i Korfu stad. Så fint och sakta de backar ut. Captain Kate. 770 000 följare på Instagram. Fräckt. Det droppar på oss. Och vi går ner och äter vår sallad. Här bakom ön ligger Saranda. Ser rätt så stort ut. Albanien. Här har vi ön Erikusa på plats här i bild. 4,5 kvadratkilometer stort, 150 bofasta. Och det blir vårt sista stopp innan vi seglar över till Calabria, Italiens sydspets. Det ser ut som sand. Ja, lägg i 15 meter där. Ja.
15. 2 prickar kvar där, ja. Och 5 till. Väldigt klart, fint vatten. Vattnet är alltid klart. Fin botten. Här har vi då Arequipa. Vårt sista stopp i Grekland för denna säsongen. En liten ö bara norr om Korfu. Kaffet är klart. Tack så mycket. Sista kaffet. Sista lugna morgonkaffet till Ankaras i Grekland. Hur har du sovit i natt? Ja, inte jättebra. Nej, det rullar lite. Det rullar lite. Ja. Men det kunde varit värre. Det har varit värre. Nej, men på andra ställen. Så, då är läsat det klart. Sticker de vidare till nästa Porto Noi eller något sånt där heter den. Alf, du som är så pratsam på morgonen. Vad har det varit det bästa med Grekland? Spontant bara. Det har varit enkelt. Ja, det är ju perfekt. Och maten har varit god. Gyros. Gyros har vi kört med för det mesta. Ja, men det har varit trevligt i Grekland. Vi kommer tillbaks. Ja, jag tror vi gör om det. Vi gör om det nästa. Jag ska bara försöka få till med lite aircondition. Vinterns stora projekt. Aircondition. Kostar vad det kostar vill. Vi la ut ett akterankare för att försöka få mindre rull och bättre nattsömn innan vår planerad överfart till Italien. Här i slutet av september är vi bara 2 båtar i ankringen. För en månad sedan var här proppfullt av båtar. Vad har du där, Alf? Ska du göra? Ifall jag fastnar ska jag kunna slita loss mig så jag inte drunknar för att sitta fast i en insektsnyckel. Jag ska försöka ta loss en anod. Och sen efter det ska jag försöka få dit den nu. Ska jag Alf göra undervattensunderhåll? Good luck! Allt för att slippa betala en dykare. Ja. Eller så får vi betala en dykare. Good luck! Ska jag räcka grejer till dig? Nej? Okej. Är du klar? Så, ja. Nu har vi bytt nåd. Ska jag ner och filma så ska ni få se hur skrovet ser ut. Detta är 4 säsonger. 4 sommarsäsonger har vi varit. Vi har inte haft båten uppe sedan vi lämnar Sverige. Men mycket putsande, mycket skrapande. Men ja, ska vi se hur det ser ut. Ja. Trots att det bara är slutet på september så har restaurangerna packat ihop här på Arequipa. Vi är inte många här, men där vi hittade ett ställe som var öppet. En mataffär och
2 restauranger. Här bor 150 personer året runt. Så då måste jag äta ibland, kan man tycka. Poseidon, Taipan och Bazinga. Här är verkligen helt öde. Detta är nog korsningen på Erikusa. Den enda. Vi har ett café här och restaurang och minimarket. Klockan är 3 på eftermiddagen. Det är helt stängt. Det brukar vara stängt i och för sig på siesta. Och det är här jag snor wifi ifrån just nu. Men här är ju inga människor. Det är bara jag. Jag och min uppladdning står här i skuggan. Gömmer mig lite. Laddar upp. 40%. Kom igen nu. Det här stället är lika dött som det andra. Här har vi västra sidan av Erikusa. Det är bara helt märkligt hur öde här är. Klockan 7 öppnar restaurangen, så då kommer väl alla människorna ut. Men vad gör de mitt i dagen? Vad gör alla människor? Alla 150. Men det finns ju lite hus där uppe. De är väl där. Dagen därpå satte vi kurs mot Italien. Äntligen sista turen för året. En liten ed. Ja, det är en fisk. Oj. En bara liten, men det är en liten sån guldmakrill. Jag tar upp det. Ska jag ta fram något? Du kan ju filma det. Vi håller ju på. Jo, nu fin ut. Akta dig nu. Ja, okej. Jag aktar mig. Ha! Got it! Yes! Grattis Alf! Ja. Ja, men den har den tagit den i munnen eller har den fångat den i? Skit i det. Ja, skit i det. Det är en fisk. Du måste ta... Det är filékniven. Nej, du måste ta bild med telefonen och skicka till alla. Så, vi fick en fisk i år med. Ja. Ja, jävlar är det på sista turen nu. På väg till vinterhamnen. Så ta mig fan fick vi en fisk. Yes. Ja. Yes. 4 säsonger, 4 fiskar. Du ska spyet ut igen. Ska vi se om vi slår rekordet. En fisk om året. Så har du tränat upp dig på den förra, för den här den verkar till att vara... Ja, den här är stor. Stor! Uh-oh. Vi har Alf in action här.
Så, ja, nu så. Nu ska det fångas fisk. Var ska jag hugga den? Någonstans i huvudet, liksom när fisken är bred så du väcker ner den och sen... Jag skulle ju vilja hålla i den. Ja, det kan du. Nej, någonstans i huvudet. Okej? Någonstans. Men vad ska vi göra tvärtom? Du får inte trilla. Jag tror inte jag försökte. Fan! Ja. Övning. Det där var lite synd om faktiskt. Det där gjorde ont i han. Han kan ta hugget igen. Han kan vara hungrig. Ja, men han var stor. Han var stor, jag vet inte om jag fick med dig. Ja, han slet sig. Men vi ger inte upp. Vad synd. Ja, det är något. Men inte så stort som förra gången. Nej, kanske lite mer lagom då. Över land har det blixt. Jag har inte sett blixt, men vi har hört åska. Så vi hoppas att det håller sig över land. Tjockt med moln. Vad har vi? Vi har 7,2 knops vind, 7,8 och 3,7 knops fart. Klockan är 4 och vi lämnade 4:30 i morse Erikusa. På väg till Rochella Ionica. Och två guldmakrillar har vi fångat. Och all fångat. Hittills så är en stor tonfisk som slet sig. Vi har den på bild. Men det var lite synd. Kanske det kommer nya chanser i skymningen. Det boken bra. Ja, den är ju faktiskt jättebra. Ja. Ödesmark. Då är vi ju nu i italienskt vatten. Klockan är 7 och vi har fått ett nytt napp som verkar vara rätt så stort. Och vi ser om vi kan få behålla denna då. Jag fick väcka Alvestackaren. Han sov. Men bilderna blir lite mörka. Something big. Vi har 2 guldmakrillar. Så det behöver inte fler. Här är kanske mamman. Hon letar efter sina små. Eller så är det en tonfisk som vi hade innan. Ska jag placera mig på något bra ställe här?
Ja, det var en pass med tonfisken. Det tog Ömstet. 2 timmar. Ja, nära nog. Mm. Fullmåne och ett kryssningsfartyg som lyser upp i morgonmörkret. Det är fortfarande mörkt, klockan är snart 7 på morgonen. Solen går väl inte upp från 7:30 eller något sånt. Men vi är en halv distans ifrån Viking Jupiter. En halv distans, det är 1 kilometer. Ja, det är väl okej. Vi har 28 distans till målet. Nu så får vi gå för motor. 0,8 knops vind. Det står helt stilla. Det blir jättevarmt. Men det är väl då en 5 timmar, lite mer än 6 timmar, så är vi framme i vintermarinen för i år. Vi har haft mest bra segling. Som mest hade vi runt 13 knops vind och 7 knops fart. Så då gick det som tåget. Och vi fiskar inte idag. Vi fick tillräckligt igår. Vi har 6 kotletter och 4 ryggfiléer. Här har vi Calabria. Här ska vi ha båten i vinter. Jättelång strand. Från Roccella Ionica österut. Men vi är ännu 10 distans från vår marina. Det var jättevacker, vad heter det? Jättevackra berg. Är det speciella berg? Ja, det är jättefina berg. Så det regnar där borta. Ska du hitta på? Det är den italienska. Ja, den är väl använd. Nu är vi framme i Roccella Ionica, där vi ska vara denna vintern. Och vi ligger i ankringen första natten, för det är först imorgon vi har bokat. 1 oktober, 7 månader. En bit in till byn där vi har cyklat till. Ciao Italia! Det är inte mycket tonfisk som går åt till sushi, så vi har sedan 3 kilo kvar. Men andra omgången med sushi-rullar så ser den ut. Så det gott ut? Ja. Tredje dagen med tonfisk. En stor stek som räcker till 2. Glömde filma maten igår. Vi bjöd hit 6 stycken holländare på tonfiskfilé med ris och sriracha-majonnäs. Nu börjar det likna house mode. Inga rattar. Ingen plotter. Kommer du ihåg det? Vad kommer du ihåg det? Vad? Rattarattara. Kommer du ihåg det? Sen Melander.